Och nu är det premiärdags för Supersvararna. Och skulle det vara så att ni glömmer bort de superbra svaren så är det bara att knäppa på tvn på lördag morgon 10:30, för då kommer de igen. Så här är det. Vi är ett gäng som har samlats här i Vitterhetens centrum, Norrköping, för att ha lite trevligt, leka lite sällskapslekar och så. Då var det någon som sa, vi måste låta svenska folket vara med, det blir bara gnäll och gnöl annars, de blir avundsjuka på oss. Och då sa vi andra, och det är självklart att vi ska gå in och hjälpa er som sitter där hemma, så att inte farsan fortsätter att fuska och köpa Norrmalmstorg i det här Monopol, och morsan försöker fiffla med tärningen i Fia med knuff, och mormor och morfar försöker fuska undan korten i Trivia Pursuit och det där andra Masterquiz. Så det är alltså en social insats vi vill göra. Slut samman och försök att besegra supersvararna, av vilka vi har två stycken framme i pulpeten. Viveka Sundvall, ytterligt välkommen. Tack. Även kallad Lilla Astrid för sina underbara sagor. Astrid Lindgren. Och Peter Lundblad, mannen som sjunger och skriver och spelar och är idol på det hela taget. Och uppe i domarpulpeten Ann-Gun med rätt att avbryta de tävlande efter 7 sekunders betänketid och rätt att fatta de rätta besluten så småningom när vi börjar. Jag ska också tala om för er att det finns regler till den här frågesportleken, och de ska ni minsann bli varse. Framför varje deltagare så finns det icke mindre än 6 stycken rutor, BGHKNS, och det är blandat geografi, historia, kultur, natur och sport. Och när man så trycker på en liten knapp så börjar det flumma, och efter 2 sekunder så har man fått sitt ämne klart för sig. Och sen ska man klara 6 frågor och så vinner man, och så blir det massa kul grejer runt omkring. Det där är mycket enkelt, men spänn fast säkerhetsbältena. Är det någon som går rakt igenom i 3 omgångar och får 18 poäng, då är det ett fenomen vi har här, en intelligensgigant. Och då får vederbörande ett jättefint pris. Vi skickar vederbörande långt, långt bort ifrån detta kalla och karga land. Jag undrar om jag har sagt allting jag behöver för att starta den första omgången nu. Superpriset jag talar om, domarna talar om, och här är den förtjusande fru Sundvall från Göteborg. Vad är er förnämsta specialitet när det gäller ämnen? Jag tycker allt är roligt. Jag tycker inte om siffror, men jag tycker kråkor tycker jag om. Jag kan rätt mycket om kråkor. Ja, då får vi, var lägger vi in kråkor på historia? Finns det någon historisk kråka? Sportkråkor finns det. Natur kan de komma i fråga för. Ja. Då ska din slumpgenerator då föra dig fram till natur gång efter annan. Ja, jag tycker vi börjar i varje fall, och du får serva. Vill du trycka på den lilla knappen där så ska vi se vad vi kan åstadkomma för fråga. Och du inleder med ämnet kultur, och du ska svara snabbt som katten. Vad föredrog Hasse Alfredsson till lunch i sin kända barnvisa? Blommig falukorv. Ja, men det är så rätt. Blommig falukorv. Och du får din första poäng och du trycker igen. Peter, tänk om du inte kommer in här. Ja, då får du komma in andra gången. Nu blir det blandat. Och ur blandaren läser vi, vilket är det högsta budet i bridge? Oh, det kan inte jag. Jo, det kan du. 100. Like a bridge. 100. 100 är ett mycket bra förslag. Men det är fel, Peter. Frågan får du. Vilket är det högsta budet i bridge? 500. 500 är absolut fel. Det är någonting som heter 7 sang. Sju sang, det låter som kinesiskt. Sju sang, det är det inte. Nu har du serven, varsågod. Tryck. Vad en liten nätt tryckning, det blir kultur där, passar dig utmärkt. I vilken opera sjungs den kända Toreador-arian? Oh, är inte så rätt. Barberaren i Sevilla. Barberaren i Sevilla är alltså klippt, vi ska klippa bort det avsnittet, men det blir lilla fru Sundvall som svarar. Figaros bröllop. Figaros bröllop. Nej, men kära ni, vad ska teater- och operachefer säga? Carmen naturligtvis, va? Och den gamla ja, vem servar nu då? Då går serven över till dig och du leder med ett mål. Varsågod. Jag älskar Carmen. Jag har blandat. Vilken av de 7 dvärgarna var ökänd för sitt dåliga humör? Butter. Butter, säger de på engelska. Betyder smör. Varsågod, du får en fråga till. Det var inte så svårt, va? Nej, blandat, alltså det är jag. Ja.
Han borde ha en spark i röven, sa Aftonbladet 1972 om en nybliven världsmästare. Vem åsyftade Aftonbladet? Nybliven världsmästare? 1972, det är long, long time ago. Vilken sport kan det vara? Tänk på det först. Nej, gick inte. Då går vi till Peter. Som sagt, va, vem skulle ha haft en spark i röven? Och med röven menas väl då den plats där ryggen bakan, byter namn? Thomas. Ja, så att säga. Nej. Då sprack du också. Nej, Mark Spitz får du inte säga, för det var nämligen Bobby Fischer, världsmästaren i schacknyvorden. Är det Peter som servar? Det är det. Tryck till nu. Och inga poäng. Du har inga poäng där. Det är poänglöst. Men här kommer du med geografi som är ditt specialämne. Vilken svensk stad brukar kallas för rosorna och ruinernas stad? Visby. Äntligen, där satt den. Tryck på. Jag skulle vilja säga gotlänningar om du har svåra fel på det. Då har det blivit uppror. Då har det gått för dig som för Valmar Atterdag. Vilken känd parfym förknippar man med modedrottningen Coco? Det kan du. Parfym. Coco. Nej. Nej, det kan du. Chanel nummer 5. Ja, Chanel nummer 5. Coco Chanel. Gick ett tag som musical också. Nu har du 3 poäng. Du ska upp till 6. Tryck på, tryck på. Vi är i tryckeribranschen. En som är natur. Nu kanske får dina kråkor. Hoppas det. Vilken färg har fartygslanternan på styrbordssida? Det är inte den man tror. Det är röd. Och då går frågan upp till dig. Grön. Ja, det är alldeles riktigt. Det kunde ha varit vit också. En sak är klar. Västkustflicka. Dig vill jag inte segla med eller mot. Det är helt uppenbart. Jag har ändrat i alla farvatten. Peter, tryck. Trycker. Det är 3-2 nu och oerhört spännande. Och det är historia, denna roliga historia. Med vilken maträtt brukar man förknippa Erik den 14:s hädanfärd? Ärtsoppa. Ärtsoppa, ja, det är riktigt. Även om nykterhetsrörelsen påstår att det var punchen han dog av. Man kan ju aldrig veta. Tryck! Ja, visst. Man dör av så mycket numera. Geografi. På vilket berg lär Noaks ark ha strandat efter sin färd? Mm. Oh, inte viska publiken. Det blir utvisning, röda lappar och allting sånt. Tänk, då kör han några ackord där. Ararat. Ararat ska det vara. Ararat. Och det ligger någonstans där till höger bakom slaktan. Det är riktigt. Nu trycker jag. Tryck igen. 4-3 till fru Sundvall som vill ha sport som är din specialitet. I vilken sport kan man göra en mollbergare? I konståkning. Ja, då får man vara vig som en katt. Det måste jag faktiskt säga. Peter? Simhopp. Simhopp är alldeles riktigt. Frågan går till dig. Och det är 4 poäng för dig. Tryck för brinnande livet och du får sport igen. Ja, vilket stort sportevenemang hålls alltid första söndagen i mars varje år? Vasaloppet. Ja, det är riktigt. Vasaloppet. Och nu har du chansen att gå ut och förpassa fru Sundvall till de sälla jaktmarkerna, där endast kråkor finns. Natur. Vilken storväxt hundras har uppkallats efter ett helgon? Sankt Bernards hund. Ja! Där stannade vår termometer, höll jag på att säga, men vår lilla kompass på söderriktningen. Och då ska vi tala om för dig, om du vill kliva över till A-pulpeten här, segrare Peter Lundblad, att du ska få ett pris. Ja. Du får chansen att söka dina rötter. Du får åka till Vadstena och där kan du sitta på landsarkivet en hel vecka och släktforska. Det är vad du får. Men akta dig, det brukar vara farligt det där. Varsågod. Ja, vi tackar. Och är det nu så att du går vidare också över nästa omgång, så ta tillbaka den där, så får du slängas ännu längre söderut. Då får du ett annat och ett finare pris. Men jag tror inte du får det, därför här har vi nästa tävlande, Malena Ivarsson. Välkommen. Ja, det är väl inte särskilt svårt att lista ut vilket ämne du tycker bäst om. Sport. Sport, ja. Det är väl S-et som har gemensamt med ditt vanliga ämne då, kan jag tänka mig. Jag hoppas riktigt många sportfrågor nu. Vill du ha det? Ja. Jag har läst på verkligen. Ja, vi ser fram emot våren. Vet du varför? Dels stiger S som i saven. Dels så kommer dina nya program i TV. Och det ska bli skönt att ytterligare en gång få lära sig att det inte bara blommor och bin som håller på med sånt där. Va? Nej. Som man trodde man gick i plugget. Jaha, mästaren börjar. Champinjonen, tryck till. Du ser fundersam ut, Peter. Ja.
Förvånad över segern, stackars fru Sundvall som har åkt ända från Göteborg till Norrköping. Blandat, vem förknippar man med uttrycket man tager vad man haver? Åh, det läste jag nyligen. Du gjorde det? Det är sådana böcker du håller på med. Nu har du avslöjat dig. Varsågod, Malena. Ingvar Carlsson. Man tager vad... Ja, du menar inte... Då frågar Karlsson så här då, varför har du med Wickbom? Och då sa man tager vad man har. Ja. TG Wickbom alltså, inte den andra. Nej, det var Kajsa Varg. Hon tog alltså lite, och så mäckade hon ihop och så blev det en fruktansvärt god rätt av det hela. Du servar, Malena, vill du trycka? Vill ingen högre. En natur. Varför äter isbjörnar inte pingviner? Det är en liten kuggis det här. Ja. Där klingar det och klang. Varsågod. De kan kvävas av fjädrarna. Ja, det kan de naturligtvis göra. Men sanningen är den för att isbjörnar lever på norra halvklotet och pingviner på södra. Ja, det ska det vara. Nu kommer vi en av ordning att säga så här. Det kan finnas någon isbjörn som är på turistresa och det kan finnas någon pingvin som råkar hamna på andra ställen. Och hur är det på Skansen om en pingvin skadar sig och ramlar ner och så vidare? Okej, isbjörnen kvävs av fjädrarna, men du får fel i alla fall. Men du får serva. Okej, varsågod. Nu serverar jag. Natur ser ut så här. Vilken uppfinningsnamn betyder skriva på avstånd? Skriva på avstånd? Ja, skriva på avstånd. Vad kan det vara? Radar. Radar, nej. Radar är fel och det går upp till Malena. TV-program. TV-program var alldeles i närheten, men det var telegraf och du servar. Varsågod. Telegraf var namnet. Och vi får geografi. Efter vilken djurart har Kanarieöarna fått sitt namn? Akta det nu. Papegojan. Nej, det är fel, Peter. Hundar. Hundar, därför att det är latinets canis. Och faktum är att du är uppe i en poäng redan efter 74 frågor eller något sånt. Ja, vill du trycka igen? Det vill jag. Det vill du så gärna. Och vi får historia, nämligen vilken brittisk politiker har fått en cigarr uppkallad efter sig? Churchill. Ja, Winston Spencer Churchill. Född och Blenheim Castle, det får du inga extra för. Det var jag som sa, jag tyckte du tyckte bara. Du ser så sparsmaken. Får jag ta en till sen? Ja, visst för det. Det här är svårt. Vilka låg bakom reklamkampanjen 6-8 brödskivor om dagen? Socialstyrelsen. Nej! Det är det du inte gör. Nej, vaha. Brödbolaget. Ja, bröd, vad säger du? Brödinstitutet var det, jag tyckte jag hörde var rätt. Du får en poäng. Visst, det var så det var. Därför att jag är tjejtjusare får en poäng. Nu får du trycka igen. Brödinstitutet var det, inte brödbolaget. Historia. På vilket sätt var kung Carl den 16 Gustav beväpnad när han gifte sig? Det måste man vara, det vet publiken. Han hade en sån här PH, du vet. BH. Det var hon som hade. Han hade en PH. Alltså PH. Hade man på den tiden. Sån här pungskydd alltså. Är det beväpning mot vad då? Det är nog underkänt tror jag. Har du inte fått mina gåvor? Nej, jag har inte fått. De har inte kommit fram ännu. Nej, de får jag till jul istället. Om ett par veckor är det dags, ja. Värja kan. Ja, visst. När en man gifter sig måste han alltid kunna värja sig. Ja, precis. Poäng fick du och det står 3-1. Varsågod och tryck igen, Peter. Här blixtar det till med natur faktiskt. Vad hette den första hund som sköts upp i rymden? Laika. Ja, det är rätt. Du tar den poängen också. Den pojken, han spelar inte mycket luffarschack i skolan, inte. Kultur. Vad använder Jack Lemmon i filmen Ungkarslyan för att sila spaghetti? Sila spaghetti. Sila snacket. Ja, där verkar som om tiden var ute, Malena. Tänderna? Nej, det var inte så. Det var en tennisracket, men du får trycka. Det är väl alltid något. En belöning för att du svarar fel. Vem svarar om man ringer 90-510? Väder? Väder kunde det ha varit, men det är det inte riktigt, Peter. Fröken Ur. Fröken Ur, det är alldeles riktigt. Vet du vad Fröken Ur heter då, så får du en extra poäng, tror jag. Nej. Ebba Bäckman, hon som var hallå i radion förut. Ja, åtminstone var hon det, hon var Fröken Ur förut. Jag vet inte om hon har spårat ur nu. Och sen ska vi ha ett tryckning till. Då så. Nu ska vi se. Kultur blev det. Vilket musikinstrument kallades av Sten Broman för det jävligaste jag vet? Dragspel.
Min herre kommer att kastas österut i, som den andra belöningen, och jag fumlar bland mina blåa österkort. Och vad hittar jag? Jo, ditt pris. Då gör jag så här, du får en ny sån här stil och jag tar tillbaka den gamla. Mm. Du slipper alltså det första med Vadstena. Istället får du paddla kajak i Stockholms yttre skärgård i en vecka. Vad trevligt. Vattnet håller vi med, kajaken, kraften får stå för själv. Får man ta med sin egen motorbåt på släp? Ja, du får göra precis hur du vill, bara vi slipper se det. Titta nu noga på den här klassiska tv-scenen med Lars Ekborg, Gunvor Bergqvist, Åke Grönberg och Margareta Krook. Fyra. Sex. Nej, men ett hallå där ett tag. Va? Med V-knippan, vad gör du för något? Vi har inte sett om det där var någon sexa inte. Du smusslar ju undan tärningen här innan. Smusslar jag undan tärningen? Det såg ju väl annat jag såg tärningen rakt här. Typiskt Orvall, ja det är typiskt det alltså. Du ska alltid smussla och mygla du. Jag kan inte skicka dig till snabbköpet innan du kommer hem med en hummer i västfickan. Nå, vilket spel var det nu de spelade? Jag tycker du ska skriva ditt svar på ett vykort och skicka in det till oss på tv här i Norrköping. Och adressen kommer sist i programmet. Bland alla svar drar vi tre vinnare som får varsitt hemligt fint paket. Innehållet är alltså ytterst hemligt. Men om du ska vinna pris så skriv inte Fia med knuff, för att då har du nämligen fel. Det var någonting helt annat. Jag har glömt att ge dig det här, Peter. Två stycken kompassmojsar. När vi ställer så där så kan du trycka. För att du har vunnit två omgångar. Och om du vinner den här också så måste vi tyvärr avskeda dig sedan. För att då har du vunnit så mycket, så du får inte vara med längre. Det kallar vi för Peter Polkander-syndromet. Man får inte vara med mer än tre gånger. För han var ju så oerhört skicklig i musikfrågesporten, ni minns. I denna kunskapsberikande, näringsfyllda frågesport fortsätter vi nu med nästa tävlande, Leif Silbersky. Välkommen. Tackar. När man lyssnar till rättegångar så förstår man att advokater, de kan allt. Inte allt, men mycket kanske. Ja, nästan allt. Nästan. Har du imponerats av den här unge mannens framfart med tjejerna? Jag menar, i programmet. Jo, givetvis. Och jag kan man inte få handikapp. Ja, jag har ju varit så hyggligt överlägsen och duktig. För att börja spela golf så får du handikapp. Jo, men jag har handikapp. Du har det. Vad har du då? Ska jag tala om det? Ja, gör det. 18. 18, vad gullig du är. Ja. Ja. Ja, du då? Ja, jag har det enda handikapp jag har i golf för att jag har ont i huvudet dagen efter det jag har spelat. Du spelar bara 19 hålet. Jag spelar bara 19 hålet. Ja, jag är dålig, men jag är med i alla fall. Huvudsaken är inte att vara bäst, men det är fasen så mycket bättre än att vara tvåa som Coubertin sa. Tycker jag. Varsågod Peter, tryck på. Jag trycker. Du trycker, jag trycker. Ohohoho. Natur ska det handla om den här gången. Vilket djur var enligt författaren Mark Twain livsfarligt i bägge ändar och obekvämt på mitten? Häst. Ja, det är alldeles riktigt. Den är unge man. Förbryllande duktig. 1-0. Nu bleknar advokaten mer och mer. Och ser ut som Perry Mason gjorde när han fick någonting emot sig. Den berömda, det här är kultur, den berömda statyn Manneken Piss, håller han med vänster hand, med höger hand eller håller han inte alls? Vet du var den finns? Nej. Nej. Då släpper vi över till... Den finns väl i Bryssel? Den finns i Bryssel, så långt är det rätt, men... Räcker inte det då? Nej, vilken hand håller han med? Och vad gör han? Ja, först han kissar. Jag tror inte han håller alls, ja. Gjorde han det? Han håller med vänster hand. Du får serva i alla fall. Det är så kallad vänsterkladd som vi sa i handbollen en gång till. Jag vet inte om man säger det numera. Vilken växt, Leif, sägs hålla vampyrer på avstånd? Vilken växt? Jag har aldrig haft med vampyrer. Har du aldrig lämnat blommor? Jag har haft många lustiga klienter i mina damer, aldrig vampyrer. Ja, Peter. Vitlök. Ja, vitlök är alldeles riktigt. Logiskt sett har du alltså haft med vampyrer att göra, men inte Leif. Jag har sett Dracula-filmerna, vet du. Ja. Bra, tryck till. Nu trycker vi. Den gamla Dracula, ja. Havet. Vilket träslag var Kon-Tiki-flotten huvudsakligen gjord av, Peter? Balsa, trä. Ja, därmed basta. Därmed balsa, riktigt. Vad gör man åt sådana här människor? Ja, det är omöjligt. Tryck igen. Ja, nu torskar jag lite. Nu torskar du, säger du. Vi ska se. Geografi. Ja, just. På vilken kontinent bor det flest människor?
Bling. Asien. Ja, det är riktigt. Där kom poängen. Nu kommer den fantastiska upptagningen av Sveriges svar på Perry Mason. Nu ska vi se. I vilken stad skulle man möta våren enligt Ulf Peder Olrog? Södertälje. Ja, det är riktigt. Kringelstaden. Och där, sen hade han ju det där med sumpan och sånt också. Se som i berg sen dö. Det kan man ju tänka sig. Vilken nordjemenitisk stad, nordjemenitisk, är mycket känd i kaffesammanhang? Nordjemenitisk stad? Ja, nordjemenitisk. Det kan jag inte. Ja, men tänk efter nu. Kaffe, kaffe. Kaffe. Det är i kaffesammanhang. Kaffe. Det måste... Nej, det sprack. Jag kan inte heller. Förr i tiden så kallade man kaffe för mocka. Man säger kanske det numera också. Mocka i mocka, nej. Hopp. I alla fall så är det Peter som servar. Jag bärgis på det. Det är 3-2. Flinthårt. Och vi får den här gången geografi igen. I vilken stad hittar man den kända klagomuren? Oj, oj, oj. I Jerusalem. I Jerusalem, det är alldeles riktigt. Och du har du varit där? Ja. Ja, jag med. Jag la in en liten lapp där det stod, hoppas Djurgården vinner alltså. Det blev inte så. Det var inte sådana profana ting man kunde behandla där. Hopp. Så de vann inte alltså? Nej, de gjorde inte det. Muren består. Djurgården... Nej, inte så. Vem associerar vi med uttrycket största möjliga tystnad? François Brunet. François Brunet, cirkusdirektören. Såklart. Jaha du, nu står vi inför en livsavgörande väg. Sådär, och vi konstaterar att du får historia. Du kan alltså ta din tredje raka delseger. Och då är det slut med dig i det här programmet. Men å andra sidan får du ett fint pris. Vem blev omtalad när han dunkade sin sko i bordet under pågående FN-session 1961? Khrushchev. Nikita Khrushchev! Aha, min herre åker mot Norden, som de gjorde de här flyttfåglarna i Esaias Tegnérs flyttfåglar ner. Här får du nu ditt pris. Nu tar jag tillbaka det gamla. Ja, du slipper paddla kajak i Stockholms skärgård. Peter Lundblad, Reykjavik är målet för din resa. Du har vunnit en förlängd weekendresa dit där du kan studera jöklar, jäklar, varma bad och annat spännande. Mot Reykjavik. Ja, varsågod, långt norrut. Tack. Grattis, tack för att du ville vara med och farväl. Tomt är det pulpeterna, men simsalabim ska vi locka dit våra två nya tävlande. Eva Landegren, välkommen. Du är egentligen från Söderköping. Det kan vi säga, ja. Men är invandrare i Norrköping? Ja, jag arbetar i Norrköping när jag arbetar. Ja, när du arbetar, varför säger du så? Jo, nu är jag hemma och är mamma och lyxsyster. På heltid. Ja, barnet heter? Jens. Och är hur gammal? 7 månader. Var finns han? Tror vi har någon kamera som kan vinka hem till barnet och titta om barnet sitter stilla. Det brukar vara populärt. Jag hoppas han där. Sover. Hej, hej. Och varför vinkar du då om du hoppas han sover? Ja, det kan man. Pappa kanske är vaken, pappa förhoppningsvis. Ja, det är bra. Det kan vara som pappa sover och barnet håller en pappvakt. Ja. Här har vi en annan som är van att hålla i små barn på löpsedlar, affischer och sånt. Och har det blivit något eget? Nej, det... Hittills har det bara varit på tv. Men det är smidigare för då blir det inga underhåll. Lennart Hoa Hoa Dahlgren som har blivit en möbel numera i frågesportprogram därför att du var så fruktansvärt bra hos Bom i Oldsberg på Raka spår och, eller vad det nu hette. Ja, det var ju hela laget som var en bra konstellation där. Men sen så, ja, de hade ju inte så speciellt höga förväntningar på mig så... Med vanlig normal begåvning så hade man ju rubricerat som Einstein. Du känner pressen nu. Vi ska göra det lättare för att vi ska ta bort de här kompassrosorna som Eva har. För det var nämligen lämningar från en uråldrig popartist. Om man säger så. Ska vi försöka trycka igång? Varsågod Eva. Ja. Du har fått A-position som vi kallar det. En natur. Vilket ämne tycker du bäst om förresten? Ja... Jag hoppas på de flesta att det ska vara bra. Vi får hoppas på de flesta att det ska vara bra. Jag har ingen special. Så det... Nej, det här är din special. Vad är klockan i det ögonblick när sommartiden börjar varje år? Den brukar vara 2 på natten. Var då någonstans? Det går över till Lennart.
Ja, jag vet i alla fall att på krogen och där så svänger det. Ja, det blir en timme längre ena gången, men då tror jag att det är klockan tre. Så. Ja, det är riktigt. Ta nu inte det ni där hemma som ett tecken på att varje år det blir tidsbyte där, så måste man gå på krogen innan. Det är nämligen inte helt nödvändigt, men det hjälper som sagt. Varsågod Lena, tryck. Du leder med 1-0 och får sport. Inom vilken slags löpsport använder man skor av järn? Det är löpsport? Ja, löpsport, ja. Jaha, för jag kommer att tänka på speedway. Järnskor i löpning. Nej. Du kan inte... Spikdojor, men... Vadå? Spikskor. Spikskor räcker inte till, men Eva kanske kan. Nej, jag chansar på hinder. Hinder, ja. Vad då för slags hinder? Kan du utreda det närmare? 1500 meter hinder. Nej, då får vi tyvärr säga att det var nej. Det gäller nämligen hästkapplöpningar. Aj. Hade du sagt hinderlöpning för hästar, så hade vi gjort det. Hästar har nämligen skor på sig emellanåt. Ibland har de broddar. Men det... ibland har de ju gummidojor faktiskt. Ibland har de gummidojor också, men vanligt. Det är när det regnar mycket, ja. Alltså. Och sen är det sjöhästar som har gummidojor. De jag lirar på, de verkar inte ha några dojor alls. Ja, de jag lirar på, de har dykardojor på sig. Hopp! Servande är Eva. Ja. En häftig tryckning och ställningen är tämligen jämn tycker jag. Det är natur. Vilken färg på flaskan ska ett äkta renvin ha? Det är natur det. Grönt. Och det tycker du och vad tycker du? Brunt. Ja, brunt är riktigt. Och du får en poäng där, Lennart. Och du får trycka till. Nu ska vi se. Det är 2-0 och sport igen. Vad värst var natur. I vilken sport ska redskapet man använder vara minst 35 meter långt? Redskapet ska vara 35 meter långt. Stavhopp kanske? Nej. Rodd. Rodd är fel. Eva, tänk efter nu. I vilken sport ska redskapet vara minst 35 meter långt? Det där gotländska sporten är... Det är inte, ja, det är en gotländsk. Ja. Visst är det det på sitt sätt, men den är skottländsk egentligen från början. Det heter en tag of war på svenska. Ja, dragkamp. Nu hinner vi ha med en fråga till, sen får ni gå hem och fundera en vecka tror jag. Och det är Eva som trycker, som servar. Mm. Och därmed konstaterar vi att vi tar det blandat. Vilket är det högsta betyg en restaurang kan få i Guide Michelin? Kan ej. Tre stjärnor. Tre stjärnor är riktigt. Och därmed har du en poäng till. Ja, vi stonkar på då så ska vi se om vi hinner med ytterligare någon. Kom igen då. Jag tror att tiden är med oss. Vad leder tiden? Av vilken metall består en olympisk guldmedalj huvudsakligen? Brons. Nej. Tenn. Nej. Silver. Ja, va. Du kunde ha tagit en olympisk guldmedalj så har det inte varit någon snack om det här. Vem servar? A, B? A. A, varsågod. Det är alltså Eva som vill ha sport igen. Jag tror att han hängt upp sen där. Mm. Vilken olympisk gren är uppkallad efter platsen för ett berömt fältslag? Curling. Nej, inte curling. Maraton. Maraton är riktigt. Det var en kämpe som löpte allt vad han orkade. Så trycker vi igen. Och stannar på sport. Var arrangeras den traditionella backhoppningstävlingen på nyårsdagen varje år? Garmisch-Partenkirchen. Alldeles riktigt. Tryck igen, då har du chansen på en utslagsgivande dödsstöt här kan man säga. Vad mäter man med hjälp av en Geiger-räknare? Ja, det är uranstrålningen. Radiatorköret. Radioaktiv strålning. Det får vi godkänna. Varsågod, poängen är det. Västerut ska vi skicka dig Lennart Hoa Hoa Dahlgren. Och varsågod, kliv över i A-pulpeten här. Så ska du få ett alldeles extra fint litet kort där det står: du får åka till Falun och bo på vandrarhem. Och där kan du lära dig måla med riktig röd färg och äta falukorv. På vandrarhemmet bor du jättefint. Varsågod. Tack, tack. Välkommen. Du är välkommen tillbaka nästa vecka. Jag hoppas verkligen att du har tid. Du kan åka tåg om inte annat, vad jag förstår. Och ni där hemma, hoppas ni haft en trevlig kväll. Ni är också ruskigt välkomna tillbaka. Kom ihåg en enda sak till nu. Glöm inte att valla för kram, trots att det är kallt ute. Hej då!